Nu är första dagen i Spanien som vi ska sola och bada förhoppningsvis. Och nu ska vi gå till frukosten. Jag tror jag sov i typ 5 timmar natt. Nej, men jag sov jättedåligt. Ja, så att nu är det ljus ute, så nu ska vi gå till frukosten. Jag tror inte jag orkar filma hela buffén nu, men i så fall så gör jag det imorgon. En rostad macka med ost och sån här jättegod skinka eller korv, smör, tomat, äggröra och apelsinjuice. Vad har du tagit, mamma? Vita bönor och någon korv och ägg och äggröra och champinjoner. Är det här något bröd? Det där? Det är matbröd. Okej. Okay. Och så här ser vår utsikt ut härifrån, så det är ju ändå väldigt fint att sitta och äta här. Den här stranden ska vi dock inte bada på, men eller sola på. Så jag tänkte visa, jag tänkte ta med er sen, så då får ni se last 2 då. Nu har jag tagit ananas, en churro och någon så här donut, jag vet inte riktigt vad det är, men den såg jättegod ut. Melon och vad mer? Ja, den här. Pineapple juice. Ja, så att nu ska jag äta det här, se om jag orkar. Guys, kolla mina ben, alltså jag fryser så mycket. Kolla. Do you want me the lightning's burn low? Hold me, miss the sun when it starts to snow. Hold me, know you love her when you let her go. Only know you've been howling, feeling low. Only hate the road when you're missing home. Nu sitter vi vid poolen. Vill jag nog sitta här ett tag, för nu är det faktiskt ganska härligt. Så jag tog Cola Zero. Nej, Pepsi Max. Och mamma tog en kaffe. Så det kommer inte gå med pengar för oss den här resan. Förhoppningsvis. Nu ska vi gå ut på en liten promenad. För att nu är solen typ jätten. Så den är, det är så varmt och den lyser så starkt. Så att nu ska vi bara ta en liten promiss. Ja, så jag tänkte faktiskt ta med er och visa lite grann hur det ser ut. Vi har ju, nu ser ni kanske mer på vår balkong. Nu ser vi, det är jätteljust. Men ja, här är det ju skitvarmt, så att det blir inte någon sol nu. Där bor vi! Woo! Nej. Filma fortfarande. Thank you.
det är sjukt fint. Så nu ska vi kanske gå vidare och se. Och det är jävligt varmt. Ja, det kan vi göra. Jag tror nästan måste ta med min tröja. Det är liksom jättevarmt. Men det är också för att det är mitt på dagen. Den här dagen kommer bli lång för vi har varit vakna sedan typ 6:30. Så ska vi äta middag och det här är lite av förrätten som jag tagit. Det är typ någon gurka med någon ost och ser ut som någon crème fraîche. Sen är det skinka, det här vet jag inte vad det är, paprika, tonfisk, tomat. Vad tog du då, mamma? Det är ungefär samma som dig och kastar mer gulgivar och glasar. Och en liten skinka. Andra omgången så har jag tagit något så här typ morot och ja, ärtor. Sen något så här carbonara gris och paella, pommes frites, en macka. Så ser det ut. Vadå? Den där gröna? Jaha. Ja, nu har jag tagit glass och någon så här kakor eller vad det nu är. Så, hej allihopa! Nu har jag och mamma kommit här från stan och gissar den som shoppa. Skräll! Men nu har jag faktiskt hittat ett jättefint skal. Det är från, om ni ser det, så här typ metallic. Men det är från Kenzo. Det var faktiskt billigt, det kostar 400 kronor. Och jag har försökt hitta ett skal till den här mobilen så länge. Så att nu hittar jag äntligen ett. Och sen så har jag köpt ett par skor. Det är faktiskt typ nästan exakt som de jag har. Men en annan. Det har lite annan färg. Från Calvin Klein. Klein. Ska jag se här. Så kan jag visa er hur de ser ut. Nu är de i så här påse, men de ser ut så här. Det ser säkert inte så mycket, men det är typ samma sura. Ska jag se. Nej, men ni ser ingenting. Men jag kan göra så här, vänta. Alltså, så här. Ja, här är de. Och här är mina som jag har nu. Eller typ de här som jag har i salongen. Så det är samma stuk på dem. Men nu har jag de här. De här ska jag inte ha så länge. De här ska jag ha till vardags när det blir sommar. Jag taggar redan på att använda dem. Och sen så köpte vi... Eller jag köpte... Min favoritdricka. Nämligen, ja, det här är en cider. Det här är min favorit. Och det här är typ en av mina favoritsidor. Och så köpte jag även den här, Aqua Rios. Det är min favoritdricka när jag är i Spanien. Och Jamón Corado. Nej, jag skojar. Men det är lufttorkad skinka som är så jävla billigt här. Det kostar bara 10 kronor. I Sverige får du betala typ 70 kronor för en sån. Så det är pretty expensive. Ja. Så att nu vet jag inte. Jag tror faktiskt att jag ska försöka avsluta den här vloggen här. För att, alltså nu ska vi typ bara mysa på lite. Sen ska vi nog sova för att vi har ju som sagt varit uppe ganska tidigt idag. Så att snart blir det väl sova. Sen så är det en ny dag imorgon och då kommer jag självklart vlogga igen. Så tack för att ni kollade på den här videon.